Vad fan? Du har hört att det går något rykte om att du har varit i samtal i skolan om något olaga hot eller något. Och har inte du också? Häftigt! Jag har också hotat ett par gånger. Alltså olaga. Har du? Ja, men det vet du. Du har gjort hur mycket som helst. Nej. När då? Men jag vet inte, det var i fjol när du var sjuk eller något. Fan inte jag. Jag var inte sjuk i fjol. Nej, men vet du vad? Håll käften istället. Oh.